Domkyrkan i Lund började byggas under tidigt 1100-tal när staden blivit säte för ärkebiskopen. Kyrkan uppfördes då av stenhuggare från Ren och Italien och dessa kom senare att få stor betydelse för kyrkobyggandet, inte bara i det då danska Skåne utan även i den södra delen av det svenska riket. Domkyrkan invigdes den 1 september 1145. I Lundadomen sägs det ha funnits delar av Jesu träkors, delar av gravstenen som legat framför hans klippgrav, en liten del av hans födelsekrubba och av nattvardsbordet. Domkyrkan har renoverats och byggts till genom seklerna, bland annat på 1800-talet då tornen fick det utseende det har idag. Domkyrkans torn som är 55 meter höga, går ibland under namnet Lunna pågar. Den äldsta av kyrkklockorna i tornet göts 1513. Tidigare fanns här en storklocka som ursprungligen tillkom år 1215 och då vägde nio ton. Den hängde under 300 år i domkyrkan och gick under namnet Maria Laura efter domkyrkans båda skyddshelgon Maria och Laurentius. Dess klang ansågs ha undergörande kraft, och när kungen Valdemar Atterdag låg på sitt yttersta ska han ha ropat ”Hjälp mig du stora klocka i Lund!”. Klockan sprack på 1500-talet och göts sedan om flera gånger. Så småningom hamnade klockan i Stockholm, där den nu hänger i Hedvig Eleonora kyrka. Det var inte bara på 1800-talet som kyrkan byggdes om. Redan under första halvan av 1500-talet restaurerades kyrkan av den tyske byggmästaren Adam van Dyren, som också bland annat uppfört Glimminge hus. Denna relief som är placerad i södra tvärskeppet är också skapad av Adam van Dyren, föreställande Sankt Laurentius med sitt halster Jungfru Maria med Jesusbarnet samt Knut den Helige. Reliefen satt ursprungligen utomhus högt uppe på en strävpelare. I kryptan under koret hittar vi jätten Finn, som omsluter en pelare. Enligt legenden var det jätten Finn som byggde domkyrkan åt en helig man vid namn Sankt Lars. För detta arbete skulle han ha sol och måne, alternativt den helige mannens ögon såvida inte denna innan arbetet var slut kunde säga jättens namn. Sankt Lars fick emellertid höra en jättekvinna sjunga för sitt barn att dess far Finn skulle komma hem med helgonets ögon. Sankt Lars skyndade då snabbt tillbaka till kyrkan och just då jätten skulle lägga slutstenen till bygget uttalade Sankt Lars jättens namn, varvid jätten Finn rusade ner i kryptan där han omfamnade en pelare för att störta omkull hela kyrkan. Men just i det ögonblicket träffades han av solens strålar och förvandlades till sten berättar legenden. Och där står jätten Finn än idag. I kryptan finns också ett antal gravstenar. En av dessa avbildar Lave Axelsen Brahe och hennes hustru fru Görvel Fadersdotter Sparre som på 1500-talet var en av Nordens rikaste kvinnor. Hon och hennes make begravdes ursprungligen i ett gravkapell på södra sidan av kyrkan men gravstenen flyttades i början av 1800-talet ner i kryptan i samband med att hennes gravkår revs. Ärkebiskopsdömet avskaffades vid den danska reformationen 1536 och dess egendomar indrogs till kronan och med det var storhetstidens slut för Lund. Det var först i och med tillkomsten av universitetet mer än hundra år senare som staden återblev betydelsefull och Lunds domkyrka hade då en viktig del i historien om Lunds universitet. Den första tiden var just domkyrkan platsen för undervisningen. Bland annat skedde teologernas föreläsningar i Högkoret. I norra tvärskeppet ligger dopkapellet som förr var ärkebiskopens eget kapell. Dopkapellet används nu för mindre och mer privata andakter. Ropfunten som är utförd i gotländsk kalksten på 1200-talet är en så kallad paradispunt. I absidens tak finns en mosaik som tillkom i samband med att domkyrkaarkitekten Helgo Zettervall renoverade kyrkan i början av förra seklet. Uppdraget att utföra mosaiken gick till den danske konstnären Joachim Skovgard som tidigare bland annat utfört en uppmärksammad fräsksvit i Viborgs domkyrka i Danmark. Mosaiken i Lunds domkyrka som färdigställdes 1927 blev den åldrige Skovgads sista större verk. Trots att han hade två medhjälpare som utförde själva arbetet ville den då 70-årige Skovgaard i varje del övervaka arbetet på plats. Det magnifika altarskåpet skänktes till kyrkan år 1298 av fru Ide Pedersdotter Falk till Gladsax och är förmodligen ett arbete från norra Tyskland. Fru Ide Pedersdotter Falk var sin tids förmögnaste kvinna i det danska Skåne. I sitt testamente skänkte hon bland annat gåvor till elva tjänare för att dessa skulle bli försörjda på sin ålderdom, något som var helt unikt för sin tid. En gång var altarskåpet ännu större och mäktigare, försett med guld och figurer målade i klara färger. Den hade då ytterligare två dörrar. En del av de figurer som idag finns i skåpet fanns tidigare i ett annat altarskåp från 1400-talet. Ytterligare några är sannolikt skapade på 1600-talet av den skånske träsnidaren Jakob Kremberg. De vackra kolstolarna fram i högerkoret är från mitten av 1300-talet. De stod ända fram till mitten av 1800-talet i västra delen av kolpartiet men är sedan en renovering av domkyrkan på 1960-talet placerade på sin nuvarande plats. På baksidan täcks kolstolarna av den så kallade Karl XIIs grindar som ursprungligen sattes upp som kolskrank framför lekmannaltaret vid lektoriemuren. Denna fem meter höga mur delade förr upp kyrkan i två delar. En del av kyrkan var för prästen och en för allmänheten. Det södra tvärskeppskapellet domineras av en 3,5 meter hög sjuarmad bronsljusstake som tillverkades vid 1400-talets slut i Hamburg. Ljusstaken ska påminna om templet i Jerusalem och ha fyra armar som uppbär evangelistsymbolerna. Ängen för Matteus, lejonet för Markus, oxen för Lukas och örnen, som symboliserar Johannes. Sakramentshuset i södra kapellet har en skulptur av en kvinna som tolkas som Katarina Vastena, dotter till den heliga Birgitta. Predikstolen utförde 1592 av Johannes Gansong från Frankfurt an den Norder och på korgens sidor kan vi se scener ur Jesu liv. På sidan om predikstolen finns också vapensköldar tillhörande det som skänkt predikstolen till kyrkan. Deras namn finns också uthuggna på predikstolen. Ett av de epitafium som finns i kyrkan är över superintendenten i Lund, Mats Jensen från Middelfart. Han avbildas på epitafiet med sin hustru Mette Vibe som var borgmästardotter från Köpenhamn omgivna av parets sju söner och fem döttrar. Här i domkyrkan finns också ett astronomiskt ur som dateras till 1420-talet och som kallas Horologium mirabile lundense, det underbara uret i Lund sannolikt byggt av urmakaren Nikolaus Lilienfeld i Rostock. Uret som under 1600-talet gick i stå, plockades senare ner men restaurerades och återinstallerades i kyrkan i början av 1900-talet. Den övre delen av uret är den astronomiska delen och är i stort intakt sedan 1400-talet. Den nedre delen är kalendariet och här finns en mängd information om dagar, månader, helgdagar när fastlags söndag, påsk och pingst infaller. När uret spelas kan man höra In Dulce Jubilo”, en melodi som stammar från 1300-talet Samtidigt som sex träfigurer passerar domkyrkans sena skyddshelgon Maria med Jesubarnet skulpterade på 1920-talet av Malmökonstnären Anders Olsson. Uret spelar klockan 12 och 15 varje dag, undantaget söndagar då den tidigare spelningen sker klockan 13 för att inte störa högmässan.